Ja, alltså jag var ju oerhört ifrågasatt. Alla var ju emot mig. Vi har ingen riktigt bra målvakt. Jag tillät mig före VM säger att det kan bli vår olycka. Det var den akilleshälen vi hade i svenska landslaget, att målvakterna var för dåliga. Och specifikt att jag var för gammal och nej, för dålig. Det jag har fått utstå under våren här nu med all den här negativa kritiken. Om jag inte hade tyckt att det var så skoj att spela fotboll, då hade jag lagt av. Detta är min absolut sista chans att kunna prestera och bevisa att jag är en duktig målvakt. Men nervositeten spökade ju hela tiden. När jag spelade de här viktiga fotbollsmatcherna, då kändes det som man gick ut på sin egen avrättning. Det är slut. Sverige är i kvartsfinal. Efter Sveriges 3-1-vinst mot Saudiarabien börjar intresset på hemmaplan vakna ordentligt. Man liksom började tro på någonting. Man hade ju knappt varit i VM och sen att man var i VM så gick det så dåligt. Så att det var som att alla på något sätt bara väntade att ja, den här ballongen ska pysa ut. Och så gjorde det inte det. Ja, så himla mycket minnen av 94. Det var sol, det var bad, det var varmt. Och eftersom jag älskar fotboll så hade jag gått och längtat och sett fram emot VM. Så för mig är det goda minnen. Men också ganska knepiga, jobbiga minnen av hur saker som hände i Sverige runt den tiden. Bomben mot flyktingförläggningen Winter Garden. Idag kom nya chocksiffror om arbetslösheten. Ytterligare 1000 av Televerkets anställda varslas. Det var en otrolig rädsla på många vis i samhället då. Rasismen och oron över ekonomin, allt det medverkade till också att politiken fick en helt annan roll. Så politiken då var både att vara sams med regeringen över blockgränserna samtidigt som valrörelsen började närma sig. Det enkla vore kanske om vi ställde ut en massa frikostiga vallöften nu och lovade mer av både det ena och det andra. Men det gör vi inte. Och det är ju så att politiker har ju den här egenskapen att de kan ju sniffa sig fram till framgångar och vill gärna gnida sig kring framgångar för att fiska in lite röster helt enkelt. Nej, jag tycker faktiskt Mona Sahlin är lite av politikens Martin Dahlin. Snabb, påpasslig, duktig, intelligent, speluppfattning. Både Ingvar och jag var ju otroligt fotbollsintresserade och det visste vi ju att väldigt många av våra väljare också var. Det var som om fotbollsanden svävade över valrörelsen och det tyckte jag var extra roligt för att min idag gode vän Carl Bildt är ju totalt ointresserad och okunnig om fotboll, så det blev liksom extra roligt att lägga in någonting om fotboll, för man visste att då såg han ut som en fjollåda i ansiktet och gjorde alltid bort sig. Sommaren 1994 var verkligen en tid när Sverige borde ha pratat politik, men det var bara fotboll. Det svenska laget befinner sig i San Francisco och förbereder sig för svensk fotbolls största match sedan 1958. Vi är framme vid VMs kvartsfinal och ställs inför Rumänien som vid den här tiden har ett oerhört starkt lag. Sverige är visserligen obesegrade så här långt i turneringen, men har laget verkligen prövats ordentligt? Jag har haft tur att möta två lag i gruppspelet, både Kamerun och Ryssland. Sen har vi fått möta Saudi då, som kanske är det sämsta laget av allihopa som gick från slutspelet. Då, va? Men nu är det ju upp till bevis då, tycker jag, gentemot Rumänien. Inför Rumänien-matchen är tongångarna trots allt positiva. Det kan sluta hur som helst, men jag tror 3-1 i Sverige. Men det finns ett tvivel som kan förstöra festen. Tommy Svensson har skött den här målvaktsproblematiken väldigt illa. Han har satsat helhjärtat på Ravelli. Ja, det är mycket, blir mycket usch. Inför VM var det ingen tvekan om att det fanns ett frågetecken i det svenska landslaget. Det var ju Thomas Ravelli som ju åkte med ett bra tryck på sig när han åkte över Atlanten. Det var ju många som menade att han inte skulle stå och, av de som bevakade landslaget.
Det var väldigt mycket prat innan om att vi har ingen riktig målvakt, vi får ta Ravelli, men han står hemma i IFK Göteborg, han har aldrig varit utlandsproffs, är han så bra egentligen? Så det var rätt mycket frågetecken runt honom. Sen råkade jag, mitt under VM, få höra en story om Ravelli, och det var att Tord Geip, som var biträdande förbundskapten till Tommy, han hade några veckor före VM, så hade han varit på någon ledarträff. Och där hade Tord Geip stått och sagt precis det här. Han hade till en stort antal ledare sagt att ja, du vet Ravelli, man kan inte lita riktigt på honom. Jag vet inte riktigt hur bra han är och vi har ju tyvärr ingen annan vi får köra med honom. Så det var en bra artikel, men som definitivt oroade svenska truppen lite grann. Du sa tidigt i turneringen att du var nervös inför matcherna. Har det här förändrats? Känner du dig lugnare? Har du gjort det de senaste matcherna? Nej, jag har nog samma intensitet och nervositet som jag brukar ha. Men jag tror det krävs för en fotbollsspelare, i alla fall för mig personligen, att ha den nervositeten för att bygga upp en tändning inför matcherna och koncentration. Ja, men ni har tränat nu va? Har vi tränat, ja. Vem är det detta som kommer här? Musse! Får du slå honom fram eller hur? Slut på livet, Mörke! Ravelli var ju den mest erfarna spelaren. Alltid glad och positiv. Skojade och höll på. Ibland lite för mycket kanske. Jag tror att han kämpade med sin nervositet och sin stress och liksom var tvungen att liksom, snacka och hålla igång och få saker och ting att hända runt omkring sig. Vi alla hanterar ju vår stress på olika sätt och försöker liksom, ja, göra det på bästa sätt. Så att jag, det var säkert en del av hans att skämta och liksom avdramatisera hela situationen för att liksom lugna ner sig lite. Ja, jag kände en oerhörd press och nervositet och kunde inte sova och hela den här biten. Jag var ju knappt all utanför hotellet. Du kan bo här eller? Nej, du är service. Ja. Nej. Gud vad tråkigt jag måste ha varit. Alltså, jag bara satt där och fokuserade på nu ska du spela fotboll och det fanns inget annat runt omkring. Så att jag var ju inte världens roligaste gubbe att snacka med heller då. Och jag hade ju ingen lust att prata med någon. Det var en sak jag var där för, det var att spela fotboll, ingenting annat. Ligger du i sängen där och sitter på tiden här? Klockan är ju... Nej men alltså jag tror folk tror kanske att jag bara är den här lustigkurren och den här tuffa gubben på fotbollsplan. Men jag är nog oerhört känslig alltså. De hade ju en massa grejer för sig i omklädningsrummet, Thomas Ravelli. Han hade en grej att han skulle alltid vara sist ut. Så han, när vi var färdiga att gå ut så sprang han ofta på toaletten. Nästan gömde sig. Allt kändes väl rätt hyfsat tycker jag. Även om den här nervositeten spökade ju hela tiden hos mig, att det var jobbigt det här, alltså det man hade framför sig. Det är ju ingen god känsla direkt att man ska in och spela så viktiga matcher och man vet att så många är beroende av din insats. Fansen hemma i Sverige och medspelare. När jag spelade de här viktiga fotbollsmatcherna, då kändes det som man gick ut på sin egen avrättning. En oerhört jobbig känsla. Välkomna på riktigt, riktigt allvar till kvartsfinalen mellan Sverige och Rumänien på Stanford Stadium strax utanför San Francisco. Och alldeles först skickar vi ett starkt grattis till Thomas Ravelli, målvakten. Debuterade mot Finland 1981 och gör idag sin 115:e A-landskamp för svensk fotboll och tangerar. Jag visste ju att det var min 115:e landskamp. Det var ju tangering av Björn Nordqvists svenska rekord av antal landskamper. Men sen fick jag lite så här konstiga vibbar också att det är inte bra med jubileumsmatcher. Att man tangerar ett rekord kanske kommer gå dåligt, tänkte jag. Skulle Sverige gå till semifinal så blir han alltså ny rekordman i vår landskampshistoria. Espresso.
kapslar, avokado. Nej, hur stavas det då? Handla allt du behöver, där det passar dig. Mathem. Smaka på friheten. Hur ersätter man en tappad framtidstro? En förstörd semester? Eller ett krossat barndomsminne? Kan man reparera en trasig självkänsla? En ödelagd husdröm? Eller avbrutna framtidsplaner? Prova Ipaflex för att lindra smärta i rygg, muskler och leder. En kapsel ger upp till 12 timmars smärtlindring. Mitt namn är Fernando Di Luca. I min familj finns det många starka viljor. Därför är pizza perfekt när vi ska äta tillsammans. Och det bästa är att man får toppa precis som man vill. Zeta. Från en familj där mat är kärlek. Lider du av nagelsvamp och missfärgade naglar? Prova Nailnair 2-in-1. En effektiv behandling mot nagelsvamp som samtidigt ljusar upp missfärgningar och ger ett synligt resultat efter 7 dagar. Köp Nailnair idag på ditt närmaste apotek. Du då? Nej, bara... Akta ni måla! Men pappa, allvarligt, det är inte kul längre. Svara va? Ja, det ser ju helt nymålat ut. Demideck Infinity, vår allra bästa någonsin. Nu också i supermatt. Ett gäng singelföräldrar ger kärleken en andra chans. Oh my god. Helt ovetandes att deras barn bor en bit bort. Där de övervakar och styr dejterna. What do you think the kids are doing? Oh my god. Min mamma, din pappa, USA. Streama nu på C-more och TV4 Play. Men alltså, Andreas och jag är födda i Vimmerby och så bodde vi där från 60, ska vi se, från 58 till 64. Och sen flyttade vi till Åtvid och Traberg och där kom ju fotbollsintresset. Och sen 69 flyttade vi till Öster, eller Växjö rättare sagt, och Öster hade ju fotbollslag i Allsvenskan på den tiden och vann SM-guld 68 och där började vi spela. Jag, brorsan och min äldre bror Stefan, 1969 då. Och där fick vi vår fotbollsutbildning då. Och jag platsade ju inte, satt mest på bänken och, eller så var jag höger eller vänsterback. Och var inte alls lika duktig som mina bröder, Stefan och Andreas då. Så att, men en sån dag så dök inte vår målvakt upp, jag var väl 12 år kanske. Och jag fick chansen och tog den. Det var ju där det startade, alltihopa mer eller mindre. Ja, det var ju tack för pappa då. Pappa kom ju hit 52 från Österrike. Han var ju utbildad läkare redan och i Sverige behövde man på den tiden. Socialstyrelsen var ju ute och letade efter läkare både i Österrike och i Ungern. Mamma var ju sjuksköterska så att de kom hit 52 och tänkte stanna något år bara och sen åka tillbaka igen. Men de blev kvar. Det var ett rikt land på den tiden Sverige så. När Rumänien och Sverige ställs mot varandra i den här kvartsfinalen i Palo Alto så är det ju klart att även om de just där och då är på något sätt lite lika på plan 11 mot 11 så är det ju naturligtvis enorma skillnader i uppväxten att komma från ett svenskt folkhem. Av en slump så har jag Per Albin Hanssons första uttalande om folkhemmet med mig. Han sa så här: ska det svenska samhället bli det goda folkhemmet måste klasskillnaden avlägsnas, den sociala omsorgen utvecklas, demokratin genomföras även socialt
och ekonomiskt. Med all den optimism och all det hopp som har funnits liksom 60-70-tal och 80-tal, man har överkommit oljekris och på något sätt, det är ju någonting annat, en helt annan frihet, en helt annan rörelse än det liksom vad vi har lärt oss om hur det var i Rumänien med liksom total kontroll, paranoia, en statsapparat som liksom styr, kontrollerar. 1965 kom Nicolae Ceaușescu till makten och han inledde en våldsam industrialisering av Rumänien. På ett par årtionden ska det här fattiga jordbrukslandet göras om till en modern industristat. Ändå är det brist på många varor. Här köar människor för kött, men också frukt och andra livsmedel saknas ofta i affärerna. Och nu finns ett gryende missnöje som oroar de rumänska ledarna. Rumänien föll ju in bakom järnridån efter andra världskriget och var ju en av många lidstater till Sovjet. Och när Ceaușescu, Nicolae Ceaușescu, blev diktator på 60-talet och tog över landet så styrde ju han på något sätt, han styrde ju bort de lite från Sovjet. Det är necessär att privim înainte și nu înapoi. Sen această problemă. Det hela med att han sökt sig bort från Sovjet gjorde att västvärlden såg på något sätt kanske lite mellan fingrarna kring hans auktoritära stil. För man såg också en möjlighet att skicka in en kil mellan Sovjet och Rumänien. Men när Ceaușescu i november 1980 bjuds in till ett 3 dagar långt statsbesök till Sverige, där han av kungen får ta emot Serafimerorden, har fasaden redan börjat krackelera. Redan första kvällen i Stockholm påminns president Ceaușescu om problemen hemma i Rumänien. För samtidigt som galamiddagen började ikväll på Stockholms slott samlades de här demonstranterna utanför rumänska ambassaden i Stockholm. Rumäniens minoriteter utsatts för en mycket systematisk och mycket skoningslös rumänisering. Det visade sig vara ett otroligt brutalt styre som gick hårt åt den egna befolkningen. Allt från hur man tvingade familjer att skaffa många barn till att man tog pengar från det allmänna och la på att uppföra palats för att hylla Ceaușescu. Och när han och frun levde i lyx så levde ju resten av landet i armod. Och det var ju nästan liksom en nordkoreansk stuk över hur han och hans fru styrde landet. Det är klart att det där fanns en ohygglig folklig ilska. Da, și ne-a distrus și pe noi complet gospodăriile. Asta a făcut domnul dictatorul care a fost sau tovarășul cu inspirarea al dracului cu mama lui, copiii lui, tot să nu rămână nimic din neamul lui. Tot să fie omorâți. Criminali de război. Aia, tot trebuie să fie așa. Pentru că și-a bătut joc de țară, și-a bătut joc de popor și de toată lumea. Numai Ceaușescu a dus toate din România. Toate ce a fost la noi în România le-a dus în toate țări. Mai din cauza lui am ajuns situația asta. A, det var en oerhört brutal regim som avslöjades först till fullo efter att Ceaușescu föll och avrättades 1989. Och folk förstod väl till slut vilket brutal diktator han hade varit. När den insikten kom så var ju också bilderna av framförallt barnhemmen i Rumänien. Små barn med skavsår för de hade varit fastspända i sina spjälsängar i åratal. Men det var ju också att många barn som också kom till Sverige, som adopterades till Sverige från barnhemmen, som också blev en del på något vis av den svenska berättelsen. Så det var någonting rätt unikt den där dagen på fotbollsplanen mellan Sverige och Rumänien. Han visar dem klok på vilken teknik de har. Hadjis passning till Petrescu, inget fel på.
Efter att muren faller så blir det ju mer okej för spelare från forna östländer att flytta ut. Och det är därför man liksom lär känna en del av de rumänska spelarna. Framförallt Hagi, den stora stjärnan. Karpaternas Maradona som han kallades. Ja, men det var ett oerhört svårspelat lag och Sverige var ju verkligen inte favorit och snarare tvärtom. Utan jag tror att de flesta neutrala nog förväntade sig att Hagi och de skulle slå Sverige ganska enkelt. Ingesson. De ser förbi tre mark, mer eller mindre. Och inlägg till den matchen, vi lyckas stoppa! Vi har en otroligt bra match mot ett otroligt, otroligt bra lag. De har otroligt många duktiga spelare. Hagi längs linjen mot Montiano, men där är Björklund. Vi vet att de är bra och vi får vara tajta hemåt. Liksom. De är bra framåt och sådär. Det är helt klart. De har haft mycket mindre chanser i den här matchen än i sina tidigare. Alla fyra. Sverige har avväpnat Rumänien bättre än vad någon av de fyra tidigare motståndarna har gjort. Vi är med i matchen. Sån är känslan. Och mittfältarna skärmar också av på något vis. Kvartsfinalen börjar ju rätt trevande. Det är så otroligt mycket på spel och det är två lag som absolut inte hade förväntat sig få den här möjligheten och nu vill man inte riskera att tappa bort den. Och här har vi återfått en frispark. Och sen så kommer frisparksläget. Det är dags för Stefan att sätta in då, va? Det är långt avstånd kanske, men får han bra träff så. Man förstår ju inte riktigt från läktarhåll vad är det som ska ske. Stefan Schwarz, vänsterfoten. Tommy Svensson hittade den här frisparksvarianten då vi i Parma provade den tidigare under året. Han antecknade sin bok och tog fram den några dagar innan Rumänien-matchen. Och vi visste ju att det var spioner från Rumänien som tittade på våra träningar så vi ville inte ens prova den. Utan vi snackade vad vi skulle göra och hela den biten. Och får vi ett läge typ där det blev, då skulle vi prova den. Mill spelar variant. Och det roliga i det hela är ju att jag skulle ju passa snett inåt bakåt. Jag kan kolla det efterhand så ser man att det är ganska många som fyller på i straffområdet fler. Så att det är liksom, vi vet att bollen ska ut dit, sen ska den in framför mål. Liksom. Det kommer en 3-4-5 hungriga varje där inne i mitten som är beredd på att jag ska passa snett inåt bakåt. Men jag hade ju öppet mål tyckte jag. Shit, här kan jag ju mål själv och då sköt jag. Mill spelar variant. Bra, han ska inte skjuta på mål där, han ska inte göra mål. Jag sprang fram till honom efter det här målet och skriker i hans öra att du gjorde fel. Du skulle spela in den framför mål. Men med facit i hand så blev det bra. De lurar oss alla. Den varianten och målet och befrielsen på läktaren. Att, för då fattar man ju att det här är ju något unikt. Jag menar, vinst här, det är ju semifinal. Man har aldrig kunnat tro på det. Och plötsligt är det där. Får vi se till att hålla tätt, för det är många lag som har släppt in mål just som har gjort. Det hade varit roligare att kanske stannat där vid 1-0. Vi spelade inte som italienarna brukar göra, som jag var van vid. Att har man 1-0, då är det lite lugnt, man natchar lite grann. Utan vi gjorde några riktiga anfall där och vi tappade bollen och de i princip kunde kontra. Sverige har 1-0 och ena foten i VM-semifinalen. Och det är väl på en sån kontering de får en frispark, de inte hänger med. 2,5 minut kvar av ordinarie tid. Om att svenskarna går fram, men det gör man ju i sådana lägen. Och sen gör de ju 1-1 och då går ju nästan luften ur oss på sätt och vis och det blir förlängning. När man släpper in ett mål med 2 minuter kvar så känns det i huvudet, va? De gör 2-1 det här, nej. Det blir positiv fotboll av rumänerna nu. Däckspel försökt. Och varning utdelad. Rött kort blir det. Dessutom. Vi får Schwarz utvisad. Ja, han hade varning för. Ja. Nej, det här kommer ju aldrig gå. Negativa tankarna kommer ju upp i hjärnan. Här krävs ett mirakel, mer eller mindre. Så långt tänkte jag inte ens, utan nej, det är kört. Det här går inte. Och här drabbas vi av 2 olyckor inom loppet av 1 minut. Vid det här
skrivbordet sitter jag då. Det här med stressmage, det har jag aldrig haft. Jag och chefen, vi har en bra dialog om det här med arbetsbelastning. Så att, ja, det tuffar väl på. Det är inte en ny utrustning som tar dig ända till toppen. Och nej, det är inte heller den där musikkarriären du drömmer om. Men det är ett kreditkort utan årsavgift. Remember, it's a credit card. Boka din synundersökning för 199 kronor och få 50% på bågen när du blir medlem. Hitta din närmaste butik på synsam.se. Visste du att solens UV-strålar kan vara skadliga och åldra dina ögon i förtid? Vi hjälper dig att hitta solglasögon som skyddar dina ögon bäst. Välkommen till Synoptik. Hej! Hej brorsan! Kommer du på en film? Okej, jag ringer dig sen. Gör det. Obegränsad underhållning. Upplev TV Premium för 499 kronor i månaden. Tele 2. Obegränsad. Dramatik, precision och kreativitet ska bli till en blomstrande smet. Inför tuffa utmaningar de står. Det gäller att hålla masken så gott det går. Fake it until you make it. Hur det smakar, det får vi se i Hela Englen bakar. Streama nu på C More och TV4 Play. Ja du. Mitt temperament har nog spelat mig spratt många gånger för att säga. Jag har nog reagerat när jag är inne i en fotbollsmatch som jag var på den tiden. Då tänkte inte jag. Min hjärna var så fokuserad på att vinna en fotbollsmatch. Jag kunde göra precis vad som helst. Jag kunde säga vad som helst. Thomas är avstängd i minst 2 veckor efter att ha trakasserat domaren Kjell Johansson från Halmstad. Men vad sa då Thomas Ravelli? Det här är hans egen person. Jag sa att jag tyckte att han ska sluta döma. Och jag sa det att han alltid är lika dålig när han dömer oss. Var det allt du sa? Sen hade jag något internt skämt också som vi brukar köra med i laget. Jag vet inte om han missuppfattade det. Vad sa du då? Jag sa, jag vet inte om jag vill återge det här, men jag sa, gå och lägg dig i tunnelbanan, sa jag till honom. Svor du åt honom? Nej, jag svor inte. Sa inga kö- Thomas Ravelli, inte nog med att han är galen som står i mål. Han är ju lite galen som person också och kunde liksom leva med. Det är ju härligt. Men det kunde ju ibland spåra ut. Han kunde ju liksom hamna i polemik med både medspelare och motspelare. Och sen var han dessutom en rätt kontroversiell spelare som inte alltid var uppskattad av motståndarfansen. Och då är jag snäll. Han var ingen spelare som alla hade lätt för att tycka om honom. Du har fått utstå ändå en hel del kritik under den här säsongen. Ja, de har varit väldigt kritiska måste jag säga. Jag kan inte förstå varför. För att har du känt dig förföljd? Nej, inte förföljd. Men ibland tänker man ju att de borde kunna höra bägge parter innan de skriver eller säger någonting. Det gjorde att en del, när han inte briljerade som målvakt, så kunde man ju rikta in sig på det att han håller på med varför gör han så eller varför gör han si. Att det är ju så med spelare som utmanar på det sättet och uppträder på det sättet, så kanske de inte har så många försvarare den dagen det vänder. Utan det vill ju till att de själva är oerhört mentalt starka. Och att de kanske har en ledare eller en tränare som vi tror på dig. Det är nyckeln för att man ska kunna prestera. Jag hade ju Thomas som målvakt i Öster. Jag var ju klubbchef i Öster. Till och med spelade jag ihop med Thomas när han debuterade. Sen hade jag ju honom i 5-6 år i Öster. Och för hans del så tror jag att han behövde förtroende. Han behövde känna trygghet. För att det var ju många som
kritiserade honom innan VM. Och många som tyckte att vi inte skulle satsa på honom. Han växte ju också. Tävlingsmänniska. Han var tävlingsmänniska ute i spetsarna. Och han kunde ju se väldigt loj och slö ut på träningarna. Men när det gällde då var han där. Ja. Han behövde ju ha lite instruktion i sitt målvaktsspel. Så jag tog mig an honom och han kom väl på själv att han tyckte det fungerade bra också. Jag kände ju honom utan och innan med de kvaliteter han hade och hans humör och det. Jag visste, kände väl lite som hur jag skulle kunna tackla honom. Alltså Tommy Svensson har jag ju känt sedan jag var liten. 10 år gammal, när jag spelade i Östers IF så visste jag vem Tommy Svensson var. Och får frispark, som Tommy Svensson uppenbarligen tänker lägga. Han har vunnit guldbollen, är svensk mästare för Öster, har 3 år som professionell spelare i belgiska Standard Liège och han med 40 landskamper. Idag är Tommy Svensson framgångsrik tränare i norska Tromsö. Tommy Svensson är ju en legendar i svensk fotboll. Det var ju faktiskt redan innan VM, så till vidare att pappa, Stig Svensson, var en av de riktigt stora ledarna i svensk fotbollshistoria. Han hade ju då tagit Lilla Öster i Växjö från Gärdsgårdsserien till Allsvenskan och till och med vann Allsvenskan. Och det var ju Stigs livsverk egentligen. Tommy fick ju ärva den positionen, plus att han själv blev landslagsman, så han var ju väldigt duktig. Sen hade han ju fler släktingar i sammanhanget. Till exempel så var det ju hans syster son, Jocke Björklund, som var mittback här. Så Tommy var ju oerhört etablerad. Samtidigt var ju en väldigt, väldigt ödmjuk och inlyssnande person. Väldigt sympatisk. Och uppfattades som på alla sätt en schysst, en redig person. Ja, tydligen var någon officiell presskonferens klockan 2. Portugiserna. Portugiserna? Ja, de har inbjudit oss till officiell. Det är inte Tommy hade ett ledarskap som kanske var lite före sin tid. Han differentierade ledarskapet. Han visste hur han skulle behandla spelarna. Tommy var oerhört lyhörd. Om Sverige präglas av plattare ledarskap, lite mer humanistiskt, så är det ju inte så i Rumänien. Utan där är det är den gamla skolan som gäller för Iordanescu, som är förbundskaptenen. Väldigt tydlig, väldigt hård och väldigt krävande mot sina spelare. Och de tränade otroligt hårt. Jag tror inte han lyssnade in, och det är möjligt man inte ens vågade säga upp. Ja, men vi tränar för hårt, vi gör för mycket. Angel Iordanescu a fost un puțin un militar, cu serios și mai dur. Disciplină, trebuia să avem disciplină și ne ținea din scurt. Nu făceam câte 3 antrenamente pe zi. Samtidigt som Sverige under VM tränar ett pass om dagen och åker på planerade utflykter ser det helt annorlunda ut i det rumänska laget. Andersen, Kent, De La Lille, Karmax. Eram, mi-aduc aminte de o sală unde erau, aveam o sală și eram tot timpul acolo să ne uitam la meciurile adversarilor și analizam, ne uitam la ei cum joacă și aibă grijă să marcheze, cum să ne mișcăm, cum să jucăm și iar și iar și iar și dimineața și după amiaza și antrenamente și... Suedia, puternici niște băieți care sunt disciplinați în joc, sunt foarte puternici și jocul aerian sunt foarte bun și vi har ytterligare 15 minuter på oss att försöka utjämna den rumänska numera ledningen på 2-1. Păi știam că o să înceapă să arunce mingea în careu. Credeam că o să ne fie mai ușor, așa. Bine, nu ne-a fost greu. Eram sigur că o să reușim să câștigăm meciul, da. Någon slags falsk säkerhet är att de är en mindre. Vi leder. Det är bara några minuter kvar. Det här ska vi ordna. Bollen går över till Rumänien igen. Det är lite tufft, men vi måste ju chansa framåt. Vi måste försöka någonting. Och vet ju liksom att man kan slänga in den där långa bollen. Ligger på med hela laget nästan nu.
när Rolle slår den bollen så känner jag liksom att den där ska jag försöka nå. Och där känner jag bara att jag bara svävar liksom. När jag och Kenneth går upp och gör 2-2 med, jag vet inte hur högt upp han är i luften. Och vi får 2-2 och sen får vi ytterligare chanser där Henke kan avgöra alltihopa. Och Henke Larsson då? Gör du? Nej! Och när matchen är slut, då känner jag direkt att nu är det min tur. Efter alla mina motgångar och allt jag haft emot mig under min karriär, nu får jag chansen att avgöra det hela. Det är så att man ska ta ut femman först och de ska namnges till domaren. Vi tränade ju straffar på varje träning eftersom vi visste att nu var det utslagning. Så vi hade bestämt oss i förväg vilka som skulle slå straffarna. Överraskande nog så i Rumänien verkar helt oförberedda. Det är som att de har trott att deras ledning ska hålla vägen in, och när den inte klarar det är det som att Jordanescu, den rumänska tränaren, att han liksom ger upp, att han på något sätt lämnar över det till spelarna själva. Antrenor principal nu era printre noi. Să stea printre noi, să ne încurajeze, să ne vorbească, să ne spună ce, na, cum, ce, na, antrenor, ne-a pus Jordanescu. El era pe bancă de rezervă și nu știu ce. Era Gavi Balint. Men då hade vi ju i beräkningen hade ju att Stefan Schwarz skulle slå en straff. Men han hade utvisad. Så då bestämde vi att Håkan ska slå en av straffarna. Och då går jag fram till Håkan och säger jag vill att du slår en av straffarna. Uff, så han då, ja, då vill jag slå den första. Straffsparkstävling första omgången för Sverige. Håkan Mild. Det är viktigt att man sätter först och sätter press på rumänerna här. Springer framåt bollen höger foten där, skjuter över. Håkan Mild skjuter över. Aj, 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 aj. Sverige missar första straffen, Håkan Mild. Aj, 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 Håkan. Och då plockar Rumänien in istället Florin Raducoy. Det här är Husqvarna Automower. En robot som klipper gräs. Så du inte behöver göra det. Husqvarna har robotgräsklippare för alla typer av trädgårdar. Du har ett val om hur ditt liv och din ekonomi kommer att påverka din vardag och din framtid. Vem tar hand om dina pengar? Vill du ha mer ut än du sätter in? Oavsett vad kan du få bra ränta på dina sparpengar på santander.se. Obegränsad underhållning med Tele2. Upplev Sveriges största utbud av både TV och Play. My name is Angelique Kidjo, and I will be coming to Stockholm to receive my Polar Music Prize. Angelique Kidjo, Chris Blackwell och Arvo Pärt. Årets pristagare. Tillsammans med en rad artistuppträdande. Polar Music Prize, tisdag klockan 8 på TV4 Play och TV4. På Langelandsvägen i förorten Kista utanför Stockholm så klappar hjärtat lite blågult också. Du håller på Sverige, säger jag. Nej, inte riktigt. Det här är mer från närras med svenskarna lite grann. Är det inte lite kluvet det där att vara rumän i Sverige? Gå med svenska tröjor och sen hålla på Rumänien? Nej, men jag är svensk mestadels av tiden, så det är, idag är jag rumän, men annars så håller jag mig till att vara svensk. Men faktum är att det märks att VM-framgången är viktig för rumänerna. Man får nästan intryck av att rumäner i gemen lite grann ser VM som ett sätt att få erkännande. Om rumänen vinner, då kan rumänen visa att de är goda. Och de visar världen att de är bra också. Ja, men Rumänien var ett riktigt starkt lag som hämtade grunderna från det Steaua Bucharest som nådde Europacupfinal i slutet av 80-talet. Och VM 94 så pikar de och det är storspelare som framförallt Hadji, men även Popescu och så Belodedici i Valencia. De granița satului meu e foarte aproape de granița la
200 de metri de casa mea e granița și aveam animale, aveam două vaci, aveam oi, aveam găini, gâște, toate, pământ, mergeam la cules, dar niciodată nu lipsea mingea. Mingea o luam cu mine și mergeam la muncă. Și eram păziți acolo, foarte păzit de militar, era un centru militar acolo, erau mulți militari și păzeau. Și livram pe soldați foarte mult, nu știu. Și foarte mulți oameni din satul meu au fugit, foarte mulți. Am trei familii care au fugit și sunt în Suedia acum. Păi poate dacă nu eram fotbalist, eram și eu în Suedia. Cu... Florin Radučoj för Rumänien mot Thomas Ravelli ska avsluta den första straffsparksomgången alltså i kvartsfinalen. Mild missade för Sverige, han sköt över. Thomas, du ska veta att du har ungefär en 8 miljoner bakom dig nu. Radučoj springer fram, skjuter där i mål, mycket säkert. Mycket säkert. Och nu kommer Kenneth Andersson fram. Sverige får en riktig mardrömstart med underläge direkt. Jag är ju inte religiös, men jag ber ju liksom att, för man vill ju. Jag vill ju inte att det ska ta slut. Kenneth Andersson nu. George Haddi mot Thomas Ravelli. Thomas Brolin för Sverige. 2-2, men Rumänien har en straff till godo. Sen så finns ju hela tiden hoppet att Ravelli ska göra något. Här kommer Lopesco mot Ravelli, springer fram och skjuter där i mål. Hur säkert som helst igen, det är inget som helst snack. Det är mycket säkra straffar så här långt. Claes Ingesson för Sverige nästa gång, den fjärde straffen. Ja, 3-3 straffar. När vi nått den fjärde omgången och Don Prutesco kliver fram så kan han ge Rumänien ledningen med 4-3 och sätta Sverige i en otroligt tuff situation. Thomas Ravelli har inte varit i närheten av straffarna. Nej, man måste ha turen att chansa åt rätt håll för att man ska ha någon chans givetvis. Alltså hur jag tänker när det gäller straffar. Jag tittar på hur han lägger upp bollen. Ansatsen, titta väldigt, väldigt mycket på ansikte och framförallt fokusera när han skjuter, titta på bollen. Sen tänker jag, nej det här löser vi nu. Här är klart för straff i alla fall, Petresco springer fram mot Ravelli och skjuter där. Räddar! Thomas räddar! Han gör det! Efter första straffräddningen när jag gick förbi så här, detta är ju så skönt tror jag säger. Sista straffomgången. Här kommer Rolle fram och Pronea skjuter där i mål! Stenhårt! Ja, det är underbart. Dumitrescu nu som ska lägga den femte straffen för Rumänien. Om han missar eller Ravelli tar den här så har Sverige vunnit. Det tyder att det får ytterligare minst en straffomgång och nu kommer för Sverige Henke Larsson. Mest ångest hade jag nog när Henrik Larsson klev fram för att lägga den elfte straffen. Ung, oerfaren och hade hoppat in och missat ett jätteläge precis i slutet av matchen. Kan han ta en straff i ett sånt här läge? Sätter Sverige här, sätter vi en otrolig press på Rumänien. Annars är det ett fruktansvärt läge i brygga. Kommer Henke Larsson, han skjuter där med högerfoten. Oj, i mål, ja! Oj. Och nu är det Belodedic tur. Nu... Miodrag Belodedic, Valencia, Spanien. En av de mer rutinerade i det rumänska landslaget mot Thomas Ravelli. När jag då har chansen att avgöra det hela när Belodedic kommer fram, då tänker jag, nej, det här är ju min tur. Nu är det dags. Popescu și-a dat ghetele jos și erau ghetele lângă el, era în ciorap și până și-a pus ghete, arbitru stătea și se uita la noi și fluiera și ne făcea semn. Și hai, repede, Gica, hai, și până și-a pus ghetele și a mai fluierat, de două ori a fluierat, iar se uita și a venit Balin la mine și mi-a zis, eu aveam ghete în picioare și Belu, te duci tu cu... Dacă avea ghete în picioare, poate mergea, el dădea un gol sau era mai atent să văd cum se aruncă, cum pe ale. Elat foarte scurs. Aria de campionatul european care vor începe la toamnă. Am luat
toți spre băieți și erau toți culcați, toți unii aveau lacrimi și a fost o bătălie pierdută. Da, a fost, pot să spun că a fost cel mai trist moment din viața mea fotbalistică, așa. Eu știu ce sentiment, venea să-l zugrum pe Raveli și pe el și pe mine, nu știu ce se... Păi e un sentiment foarte, chiar acum zic, că dacă îl dădea în gol, nu eram așa de cunoscut cum sunt acum cu... în Suedia. När Birodedic kommer fram, då tänker jag, nej, det här är min tur, nu är det dags. Och jag vet och känner på mig att där borta ligger han, kommer skjuta där. 100% säker på det. Birodedic mot Ravelli, här springer han fram mot bollen och skjuter där. När jag känner att bollen kommer där borta, ja, jag tar den. Allting stannar. Glädjen är obeskrivlig. Tiden står still. Det finns ingen dåtid, ingen framtid. Du är här och nu. Det är ett sånt rus som man aldrig kommer uppleva återigen. Det finns inte. Och en känsla av när alla springer emot mig. Att så omtyckt kommer jag aldrig mer bli i hela mitt liv, tänker man. Alltså. Svåren får spruta. Ravelli alltså, nu är han kung. Thomas Ravelli. Nu har man Tommy Svensson. Thomas i sin 115 A-kamp blir verklig hjälte för Sverige när han gör två... Den räddningen som han gör där, det är ju det många kommer ihåg. Och liksom den räddningen så blev han kung helt plötsligt. Liksom. Ja, då var han bra. Det är häftigt. Det är riktigt häftigt att kunna liksom slå tillbaka på något sätt. Det tror jag säkert att det finns en revansch i hans huvud där. Det tror jag. Thomas som får rädda två straffar. Ja, i sin jubileumsmatch här. Nu när det gick bra och allting funkade så hade jag ju ingen anledning att ge tillbaks gentemot de som inte trodde på mig. Utan det visste de ju själva att de hade fel. Och... VM är så här långt, Thomas Ravelis. Vadå så här långt? Är det slut med Ravelis framgången nu? Jag har mina farhågor, men vis av tidigare blamager i ämnet så tänker jag aldrig mer säga hur det går för Thomas Ravelli i en fotbollsmatch. Nej. Inte i tv i alla fall. Nej, det är nog det bästa beslutet jag har tagit, att jag inte kände den här revanschlystnaden utan mer kände glädjen och tacksamheten när det gått bra. Den har jag tagit med mig. Glädjen var fullständigt gränslös efter fotbollsfesten i natt. Hela världen målades i gult och i blått och Sverige kunde plötsligt dansa både samba och rumba. Svensk fotboll är bland världens fyra bästa natt. Det är fullständigt otroligt! Såg man till matchen mot Rumänien kvartsfinalen så hade man nog inte mycket att prata om med andra människor. Där stack det iväg för vanligt folk. Fantastiskt. Vilken spänning. Otroligt roligt är det. Fantastiskt roligt. Vi drog på oss några tröjor, tog den svenska flaggan, tog med oss barn och barnbarn och bara sprang ut i sommarstugområdet. Ravelli! Det var otroligt. Och det är väl just att det, när det blir mycket känslor som är påkopplade, det är då det blir, ja, men som fyllen med någonting annat. Ja, men det är så viktigt och därför är den matchen kvar och kommer alltid att finnas mycket minnesbilder av. Det var ju en fantastisk kraftansträngning fysiskt och psykiskt. Men vi sa i omklädningsrummet till dem att nu ska vi njuta ikväll och vara glada och lätta. Men sen redan imorgon måste vi ju börja ladda för semifinalen. Sen hade vi ju mött Brasilien. Vi visste förutsättningarna, men vi hade också tappat Stefan Schwarz som blev utvisad i kvartsfinalen och inte kunde spela. Big congratulations to Thomas Brolin from Sweden. Det går inte riktigt att greppa att han bara har några månader kvar på den nivån. På många sätt så är Thomas Brolins öde lite som ett slags drama, grekiskt drama. Jag föredrar hellre att sitta på läktaren om man säger så. Det är...